Hej! Idag ska vi baka på långsam svenska. Vi ska baka chokladbollar. Det är ett väldigt lätt recept och det blir väldigt gott. Det man behöver är 3 deciliter havregryn, 1 deciliter socker, 100 gram rumstempererat smör, 2 matskedar kakao, 1 tesked vaniljpulver. Man kan även smaksätta chokladbollarna med kaffe. Det tycker jag blir jättegott. Men om man inte tycker om kaffe så kan man använda vatten istället. Och sist men inte minst behöver man något att rulla chokladbollarna i. Man kan till exempel använda kokosflingor eller som jag, pärlsocker. Sen när man har rullat chokladbollarna så ska de stå i kylen en stund för att stelna lite och bli extra goda. Börja med att tvätta händerna så kan vi köra igång sen. Börja med att hälla i smöret. Ju mjukare smöret är, desto lättare är det att arbeta med. Eftersom vi kommer att jobba med händerna så kommer vi att bli ganska kladdiga. Därför kan det vara skönt att hälla i allt från början. Så vi häller i socker, vaniljpulver och kakao. Nu har vi alla ingredienser förutom kaffe här i. Så vi kan börja med att blanda detta och tillsätta kaffet sist. Som ni kan se så blir det ganska kladdigt. Det är viktigt att verkligen blanda ut allt väl så att man inte får smörklumpar i chokladbollarna. Det är ganska äckligt. Nu kan vi ta och tillsätta kaffet. Mängden kaffe beror helt på hur mycket kaffesmak man vill ha. Jag älskar kaffesmak på chokladbollar så jag har ganska mycket kaffe. Men man kan inte tillsätta hur mycket som helst för då blir det för lös smet. Så där, nu är vi kladdiga och nu är det dags att börja rulla chokladbollarna. Så ta fram skålen med pärlsocker och en tallrik att lägga bollarna på. Ni får göra dem hur stora eller små ni vill. Nu kan man äntligen tvätta händerna. Sen är det bara att ställa in chokladbollarna i kylen och vänta på att de ska bli kalla och hårda. Det var allt från dagens långsamma svenska video. Jag hoppas att ni har tyckt om den. Stort tack till mina patrons som stöttar mitt arbete. Utan alla er och ert stöd så hade inte detta varit möjligt. Om du skulle vilja stötta mig och mina videor här på kanalen så kan du antingen besöka min Patreon som är länkad under videon eller bara välja att prenumerera på kanalen och titta. Det hjälper också väldigt mycket. Tills vi ses nästa gång så får ni ha det jättebra. Hej då!